28 eller uppgift 35 i matte 2a. För vilket värde x är på x är den skuggade delens area 18%. Så den här är bara 18%. Så om vi tar hela kvadraten då så har vi 100, nej, 10 skulle jag säga. Arean till hela kvadraten är 10, multiplicerar med 10 så får vi 100 kvadratcentimeter. Den lilla är x, multiplicerar med basen gånger höjden, dividerar med 2, är lika med x upphöjt till 2, dividerar med 2. Som skulle i sin tur 18% bara, så har vi 18, 0,18 multiplicerar med 100, 18% av det hela. Och då 18% av 100 är 18, så x upphöjt till 2 dividerar med 2. Multiplicerar vi båda led med 2, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 36. Tar vi roten ur båda, så har vi x är lika med, den positiva delen är värde bara, så blir det 6 centimeter.